Både regeringen och Folkhälsomyndigheten har gång på gång uppmanat svenska folket att stanna hemma och undvika trängsel. Men alla följer inte alltid rekommendationerna och flera av våra svenska politiker har gjort bort sig under pandemin och därmed kritiserats. I höstas fick Jimmy Åkesson frågor efter att han snörvlat under ett anförande i riksdagen. Tack så mycket. Jag mår bra för övrigt att halsen är lite så jag har lite tårhosta som det jag har lärt mig att det kallas. Men det får man tydligen ha enligt Folkhälsomyndigheten. Senare uppmärksammades det stort att Kristdemokraternas partiledare Ebba Busch varit ute och festat. Och så här sa hon efteråt. Det är kraftigt överdrivet. Jag har inte varit delaktig i något sånt. Utan väldigt enkelt, en vän till mig, i det här fallet Margot, fyller år. Och vi är några vänner som då bokar bord tillsammans på restaurang. Så vi har varit på en middag, 7 personer, och ätit middag tillsammans för att fira hennes födelsedag. Och vi har självklart följt Folkhälsomyndighetens alla rekommendationer. Andra politiker gav sig ut för att handla. Mitt i shoppingträngseln kunde vi se både justitieminister Morgan Johansson och statsminister Stefan Löfven. Jag pratade med en anställd som såg Stefan Löfven där den 20 december och sa att det var i alla fall bra att han kom tidigt på dagen när det är mindre trängsel. Och just vid det tillfället så ska det alltså inte varit särskilt trångt där inne på gallerian. Men datumet är ändå intressant den 20 december, för det är ju 2 dagar efter att Stefan Löfven höll i en presskonferens och tog i ytterligare och ville berätta att nu är det allvar och att alla måste göra sitt.